är vi framme vid dagen D, Le Grand Final. Det är idag vi får reda på vem som tar hem guldmedaljen i det svenska mästerskapet i professionell matlagning 2016. Jag heter Marie Skogström. Vid mina sidor har jag konferencierveteranen och 1993 års vinnare Årets kock, Anders Dahlbom Wettergren. Vid min andra sida har jag YouTube-profilen Johan Matgeek Hedberg. Ja, vi befinner oss i Stockholm på Annexet. Tävlingen är igång. Alla finalisterna kör på för fullt här bakom oss för att nu kunna färdigställa sina två tävlingsrätter. Den första rätten som de måste vara färdiga med på under då 4 timmar och 15 minuter. Det är en hälleflundrarätt och en härlig kungskrabba till den. Och sen efter 5 timmar måste de presentera sin rådjursrätt. Då ska den bäras fram till trangeringsbordet. Trangeras under cirka 15 minuter och sedan presenteras på 14 tallrikar och fram till juryn. Det händer mycket bakom oss i köken. Härlig action, kockarna kämpar på. Men det händer även mycket annat i lokalen idag. Ja, det stämmer bra. Det är ju flera nu som följer det här, inte bara härifrån, utan också via den streamen som går ut på YouTube. Har ni några frågor så skriv en kommentar så ska vi försöka besvara dem under dagen. Och det är också så här att det går att skicka in frågor under hashtaggen Årets kock. Eller på Twitter till Johan Hedberg. Så har vi lite hjälp här att få svar på dem under dagen. Jag ska nu röra mig bort till Mattorget här bakom med en massa härliga producenter och leverantörer och prata lite vidare med dem. Vi ses senare, Johan. Tack så länge.